Hej, hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt snabbrace här på Pickadal. Vi ska köra ett roadrace race, eller vad skitsamma i alla fall. Som ni ser så är jag Mr. Bean-bilen här, men jag tänkte inte att vi skulle köra den, utan att vi kör ett Volvo-race. Var fan är Volvon då? Här har vi. Nice and shiny. Eller ska vi ha? Ja, båda är nice and shiny. Ja. Så. Yes. Let's get on to it. Way. Ja, den här är ju alltid en gammal trotjänare är det ju. Så det är ju bara att köra igång helt enkelt. Och alla har väl lyxbilar förstås. Bara för att. Så att säga. Yes. Right on. Kör. Oh. Måste han härmas in i smeten? Fan! Det här gick ju jävligt bra. Och så regnar det också det helvetes. Det här lär vi ju aldrig. Hur kör du? Det här lär vi ju aldrig kunna ta. Nej. In i smeten. Fan, vi drog ifrån dem. Det var jag ju. Det var ju riktigt bra. Det är tre laps. Alltså tre varv. Shitness! Ja, just det. Ja, så dra åt helvete eller någonting. Flytta på dig i alla fall. Jävla BMW. Vad är det du sysslar med? Har du problem på riktigt? Jag gillar inte när det regnar, inte så här. Nej, det här var ju inte något roligt. För det blir sån jävla vattenplan. Alltså, snacka om kaosrace, alltså herregud. Okej, sista varvet nu då. Undrar om det här funkar. Fan. Den där gick ut någorlunda bättre. Skit. Kolla! Wow! Inte en enda betongsugga där. Men det annat drar vi ju in i förstås. Skit! Ja, de ligger hack i helgen. Ja, här är finish. Ja,
halv placering. Ja, det är som det är. Men ja, det blir som det blir. Yes. Ja, det blir jättebra. Så, tack för att ni har kollat. Även om det här inte blir någon världens, det blir ingen pallplacering överhuvudtaget. Men glöm inte att prenumerera, så får ni lite notiser när jag lägger upp till exempel snabbrace om ni gillar det. I annat fall, dra en kommentar gärna, så vet jag vad ni tycker. Så ses vi i ett helt annat race, eller en helt annat spel, eller en helt annan video. Ja, vi ser helt enkelt. Ha det så bra, puss och kram, hej!